Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar, jag började spela in den här videon och sen så dog OBS, alltså mitt inspelningsprogram, och det hade inte tagit upp typ någonting av det jag hade spelat. Alltså jag märkte inte direkt att det hade dött, utan det hade bara, jag vet inte. Hur som helst, jag har spelat in typ 30 minuter. Trodde jag. Men nu börjar vi om igen. Hej! Så här är det, jag har fruktansvärt fullt i min garderob. Det är en sån oordning. Och jag kommer fortfarande ha oordning, även om jag försöker rensa lite. Men det vi ska göra är att jag ska försöka rensa lite i min garderob i den här videon. Och eftersom jag satt och trodde att jag spelade in, vilket jag inte gjorde, så har jag redan börjat rensa lite. Men ja, jag kommer inte att sälja saker som inte går att köpa tillbaka, utan jag kommer sälja saker som går att köpa tillbaka om jag skulle ångra mig. Och jag vill inte sälja alltså, så här, grejer från gamla högtider och sånt där. För jag tänkte att jag ska göra mig av med saker. Jag har ju börjat rensa lite här. Det här är det jag har rensat bort hittills. Så det är lite hjälmar och det är lite stövlar. Och jag vill bara passa på att säga det nu. Att inga av de här sakerna säljer jag för att jag tycker att de är fula. Utan det är liksom, jag har insett att jag använder dem inte så mycket. Att det är värt att jag har dem i min garderob när jag redan har så dåligt med plats. Ni ser, jag har tagit bort lite. Och det är, alltså det är så fullt. Allt jag önskar mig i julklapp i år är en större garderob. Och jag önskar mig det i födelsedagspresent de senaste, alltså närmaste 10 åren. Jag är nöjd om jag får en större garderob i starten. Jag behöver inte få några julklappar eller födelsedagspresent eller någonting. Bara jag får en större garderob i spelet. Så nu fortsätter jag och faktiskt spelar in den här gången. För att nu blev det jättekonstigt. Men jag tror ni vet hur det funkar. Så ja. Jag har ju då suttit och pratat här för mig själv tydligen, suttit och pratat med min skärm, vilket är vad jag brukar göra när jag spelar in videor, men ja, hur som helst. Jag spelar inte i fullskärmsläge, jag tror jag glömde att nämna det, för att jag behöver kunna hoppa över till databasen och kolla upp vad, om saker och ting går att köpa tillbaka eller om de är från uppdrag och så här, så att därför är det kanske lite, ja, det är därför den här vita baren är här uppe. Så jag har gått igenom de svarta stövlarna och tagit bort dem som jag inte använde där. Och nu har jag börjat med de bruna precis. Det var då jag insåg att, vänta här nu, nu är någonting fel. Och jag har varit förkyld ganska länge, eller typ en vecka. Så att om min röst låter ansträngd eller om det låter som att jag flåsar, så är det för att jag delvis kämpar för mitt liv med andningen. Nu vet ni. Sådär. De här, alltså de är väl från arkeologin tror jag, ja. Så de vill jag kvar. Bruna terrängstövlar. Jag har för mig att det är de här som jag försöker, alltså jag tror ju att de kommer från gallerian eller någonting, men vi kollar om de går och köper tillbaka. Bruna terräng. Nej, där är de ju. För jag vet att det har varit ett par stövlar som jag inte har hittat på databasen tidigare. Och då har jag inte velat sälja dem, för jag visste inte om de gick att få tillbaka. Men de här har jag insett att de här använder jag typ aldrig. Om ens någonsin. De där vill jag inte göra mig av med. De här, alltså, de är väldigt, väldigt orangea. Men jag tycker att på rätt häst och med rätt styling till Rex Stampers kastanjebruna sätt till hästen, så tycker jag ändå att det kan se bra ut. Så att just nu får de ligga kvar. De är från isflaket när det var i spelet. Och det här är ju uppenbart högtidsstövlar. De här är lite så här. Alltså jag skulle vilja ha ett sätt där det inte är, alltså någon specifik färg på. De här vill jag ha kvar. De här är från när man kunde rekrytera en vän. Prima karmosinstövlar. Alltså jag tror att det är väl den jag har. Nej. Prima karmosinstövlar. Vi ska se om det går och vart de kommer ifrån. De är från Ryttarfestivalen. Ah, nej. Jag insåg precis att ljudet kommer att försvinna varje gång jag... Vi gör så här tror jag. Vi gör så stänger jag ljudet helt i spelet. Och så lägger vi på lite musik i bakgrunden istället. Eller något, tror jag. För att annars kommer det bli jättejobbigt att... lyssna på en video där ljudet kommer och går hela tiden. För det försvinner när jag går till andra skärmen.
Alltså det är så mycket av det här som är liksom från uppdrag eller tidsbegränsade grejer och så här som jag inte vill göra mig av med. Alltså det är också mycket som är så här väldigt nostalgiskt. Alltså typ de här, skulle jag använda de här? Nej. Kan man köpa tillbaka dem? Nej. Påsken 2018, det måste ju ha varit typ sista, näst sista påsken i spelet, va? Oj. Men alltså det är mycket så här som är liksom, jag vill inte sälja det för jag vet liksom inte om det kommer gå att få tag i igen. Cantarella Kärlek 25. Alltså jag hade önskat att de skrev så här, oh, men de här är ifrån julen 2014 typ. Men jag vet inte om det här kan vara ifrån... vad heter det då? Alla hjärtans dag. Jo, de var ifrån Alla hjärtans dag. De här då? Är det när jag har... Varför har jag de här? Är det för när jag tänkte att jag skulle ha gummistövlar kanske? Men det ser inte riktigt ut som gummistövlar. Varför har jag sparat de här? Vad heter de ens? Alltså mitt närminne ibland. prydliga ridstövlar. Hallå? Nu. Nu vill det inte hänga med alls. Prydliga. De är från Fiskebyn. Ja, de kostar bara 29 starcoins som jag vill köpa tillbaka. Så jag känner att det är ganska safe att sälja dem där. Jag ska rensa grejer ur väskan här för att det här kommer, alltså allt kommer inte på plats här. Så vi gör sådär. Alltså det är lite riskabelt här att jag håller på och hoppar runt i garderoben. För att jag känner att jag lär bli utkastad ur spelet för att det har varit ett problem. Den senaste tiden, för fler än mig, jag vet att det är fler som har problem med det här. Att man blir utkastad ur spelet när man hoppar mellan flikarna i garderoben. Så jag hoppas att det inte händer nu. För det skulle ju vara ganska otur. Vi gör så här, vi kastar ut allt som jag inte behöver just nu. Så rensar vi lite i väskan samtidigt. Alltså det här kommer jag lägga tillbaka. Men just nu så behöver jag inte ha det i min väska. För jag behöver platsen. Jag behöver mer plats. Alltså det... Jag vill ha mer plats i spelet. Jag känner att jag hade mått så mycket bättre med mer plats i spelet. Okej, men här då. Earls grå stövlar. Kommer jag... Alltså är de här... Det är ju det här, jag vill ju inte sälja något vi inte kan. Nej, de här går att köpa tillbaka och jag tror inte jag har använt dem mer än någon gång. Kanske så att de ryker faktiskt nu. Earls kanelfärgade de kommer också därifrån. Jag tror inte att jag kommer ångra att jag säljer dem. Alltså, så, jag kan ju köpa tillbaka dem. Visst, det är lite slöseri med Starcoins, men jag kan väl... Ja, de där var vi från Camp Western tror jag. Oj, de där är också från uppdrag. De här är från The Spirit, fanns i spelet. De här vill jag kvar. De här, vågat vanliga skor. Säg att du är cool utan att säga att du är cool. Alltså jag vet inte om vi tycker att de är så coola. Men vi kollar om de är från uppdrag. Jag tror ju inte det. Jag tror de är typ från Morland. Nej, de är från Halloween. Och för poletter också. Så de är liksom inte ens... Jag tror att de här var jättegamla. Vart tog de ens vägen? Vart är de vägen? Vilka var det ens? De. Men alltså de ser så gamla ut. Ah, ja. Så ursäkta. Världens ostpaus. Men vi ska göra det här nu för annars kommer det inte bli gjort. Mycket av det här går inte att köpa tillbaka och det är bara därför jag har sparat det. Jag använder typ aldrig de här låga bootsen längre. Eller typ jag använder aldrig de låga bootsen längre. Alltså det... Från påsken 2019. Det måste ju ha varit den sista påsken då. 2019. Och sen så kom ranchen 2020. För de bytte typ ut. Alltså istället för att det var ett påskfirande så kom ranchen, minns jag. Och jag gillar ranchen men jag tyckte om påskuppdrag. så det måste ju vara de allra sista påskgrejerna vi fick i spelet. Men sådär. Alltså det är inte superrens att jag skulle kunna göra en hårdare rensning. Men just nu känner jag att det där är ändå typ glitt. Okej, t-shirtar. Här vet jag att jag har rensat. Varför är du här? Du ligger fel. Du ska vara typ där. ska jag lägga in klubboutfit? Nej, den får vara i väskan. Annars ska vi bara tappa bort den. Alltså jag hittar liksom inget direkt som jag känner att den där, den vill jag inte ha kvar. Däremot så funderar jag på de här vita pikétröjorna. För att det, nu får jag ändra på mig här. Nu står jag ju fel. Nu ser man ju inte. Så.
Alltså jag skulle vilja sortera allt det här efter färg, men jag känner att jag har typ inte ro att sitta och göra det. Jag kommer bara bli arg, men jag vill hitta mina andra. Jag vet att jag ska ha fler vita pikétröjor. Du kan få vara där i alla fall. Jag häcker istället för att jag har suttit och hostat så mycket. Alltså jag är så rädd att bli utkastad hela tiden. Eller så rädd, det är bara att logga in igen. Det är bara att det är irriterande. Varför är det här så mycket plats? Alltså inte för att jag klagar, men alltså varför? Ja, ni ser, det här är ju typ det största problemet. Alla handskar och vantar. Och här. Nej, men här har jag ju mer. Vad är det för fel på mig? Jag var helt säker på att jag hade fler vita så här typ piqué-tröjor. Men det verkar ju inte ha. Jag måste ju ha typ sålt dem förra gången jag rensade eller någonting. Jag vet inte. Alltså den här, den är så, så fin. Men jag använder den inte. Men alltså jag tror ändå att jag skulle nog ångra mig om jag sålde den. Fin pikétröja made by Astrid. Vem är Astrid? Jag vet inte om den här går och... Ja, oh, den är ju från uppdrag så då vill jag inte sälja den. Alltså jag tänkte precis säga att jag vet inte vad jag ska matcha den här med riktigt. Den här! Alltså det finns ju typ ett schabrak som typ ska matcha den, men jag tycker inte det matchar riktigt 100%. Den här, alltså... Jag skulle inte säga att det här är riktig marinblå, utan det är mer typ någon lila blå. Jag vet inte riktigt. Men jag gillar ju mina pikétröjor. Nu känns det lite fel att rida runt i pikétröjor. Alltså visst, om man har stängt av snön. Men det känns lite kallt. Så att jag har faktiskt haft mest långärmade tröjor senaste tiden, tror jag. Sen är det ju massa så här gamla ifrån gamla värdekoder och grejer. Alltså förut brukade de då och då ge ut en tröja när det var någon, alltså något lands nationaldag. Här är till exempel Polen och här är Chile och alltså så här. Men det känns inte som att de gör det längre. Jag har inte sett något sånt på jättelänge i alla fall. Spanien. Så de här vill jag ju inte göra mig av med. Den här är från hästmarknaden, vet jag. Ja, en present från Eddie och Ferdinand. Så den vill jag ju inte heller göra mig av med. Den här är också från uppdrag. Det är så mycket som är liksom en uppdrag. Eller gamla så här alla hjärtans dag-grejer. Och liknande. Alltså sånt som inte går att få tag i. Och det vill jag inte göra mig av med. Den här är från Spirit. Den tycker jag är jättegullig. Den här är också från Spirit. Så alltså jag vet inte riktigt vad jag... Det är typ de här jag tvekar lite på för att... Jag vet inte riktigt om jag hittar någonting som jag tycker passar. För det ska finnas schabrak som är till dem. Alltså de släpptes samtidigt, heter typ liknande. Men jag tycker inte att det matchar till 100%. Men det kan bara vara någonting jag har fått för mig också. Det behöver inte vara sant. Dolly style de här spelet. Alltså samarbetena störst jag väl har gjort under. Alltså det är... Argentinas nationaldag. Jag tror att det är Mexiko. Ja, precis. Ja, alltså här hittar jag inget direkt som jag känner så. Alltså den här ja, jag hittar inget så här direkt. Så jag tänker liksom inte sitta och leta efter någonting och sälja, utan jag ser någonting som jag vet att jag inte använder, då ryker det. Annars så får det vara kvar typ. Alltså här vet jag att jag har väldigt mycket som är så här från uppdrag och liknande högtidsgrejer. Alltså de här, de är från Halloween. Har jag använt dem här någonsin? Nej, men jag kanske kan ha dem om vi leker upp under ökens vingar någon gång eller något sånt. Ska jag lägga in de här byxorna här så länge då? För att jag har ju ändå lite plats här vid. Och sen har jag sån här. Alltså, varför ligger det t-shirtar här? Det här hade ju varit kul om de hade igen. Då fick man liksom designa en tröja och sen så... Jag minns inte om det röstades eller om Starship själva valde ut. Det var jättelänge sedan. Och den här var överlevande efter batteribranden i servern den 3/12/2014. Alltså jag har saker i spelet som är äldre än vad vissa spelare är. Slog mig precis. beige ridbyxor. Var har jag fått dem ifrån? Är de ifrån ett uppdrag säkert? Beige. Ja, de är ifrån ett uppdrag. Då vill jag inte göra mig av med dem. Okej, vi går vidare till nästa flik. Oj, det var hästsaker ju. Uff, här var det ju proppat alltså.
Men så, alltså jag kommer liksom inte så här säljer allt jag äger och har, utan jag kommer liksom göra en liten rensning. Ja, du är lättretlig, det är jag också, för att jag är så trött på att vi inte får större garderob. Och sen är det så många som, men sälj saker. Men då hade jag liksom bara velat sälja allt, då hade det ju inte varit ett problem. Då hade jag ju inte påpekat det ens. Den här. Alltså jag vet att jag köpte, men nej. Jag tror inte jag kommer använda den. Ljusbrun. Höstakademi polotröja. Och jag har betalat 110 starcoins för den. Den finns i globala shoppen om någon är intresserad av att köpa den. Men jag har liksom inte använt den sen jag köpte den. Så jag tror inte att jag kommer börja med det nu. Sen är det så mycket som vi säger, så mycket nostalgiskt för mig. Den här är från ett uppdrag, tror jag. Den här är nog från Vinterbyn för mig. Alltså det är mycket så här som jag vet att jag inte använder superofta, men som inte går att köpa tillbaka. Ja, den här är från The Spirit, var jag i spelet. Och han är ju inte kvar här, så den går ju inte att köpa tillbaka. De här däremot, för ni, alltså ni ser, jag har rensat bort hjälmen. Men jag tror att praktfull träkol någonting. Alltså den är fin, men jag vet inte, det är någonting med nyansen på den som jag inte riktigt gillar, så jag kommer faktiskt att sälja den. Och samma sak med den här. För att jag gillar mina klassiska typ svarta kavajer. Jag vet att jag har så mycket i massa olika nyanser, men jag vet inte, nej, alltså den får faktiskt också åka. Skulle det vara så att jag ändrar mig, så finns de ju att köpa tillbaka. Och vissa av de här går ju inte att köpa tillbaka, det är därför jag sparar. Jag tycker liksom bättre om de här som är svarta, det är liksom det jag personligen föredrar, så därför så tror jag kommer spara dem. Det är så mycket här som inte går att köpa, det är därför det bara ligger kvar. Vi går till nästa flik. Oj, här. Alltså, de har ju en grej med sina tunikor. Och ni kanske har uppmärksammat att jag springer typ aldrig runt i de här. Men det är ganska många av dem som är från uppdrag och liknande, så då vill jag inte göra mig av med dem. Så att de får snällt ligga kvar här. Den här tror jag dock att man kan köpa. Druidtunika i grått och guld. Jag tror att den är från, jag tänkte säga druidshoppen. Druidtunika, så. Ja, från Farahs handelsbutik. Men alltså helt, jag kommer ju inte att använda den här. Nej, den får faktiskt stryka nu. Hej då, tunikan. Den här då. Jordig druidtunika. Har jag fått den här i ett uppdrag? Eller har jag köpt den här? Jag har köpt den här. Varför har jag gjort det? När tänkte jag att jag skulle använda den? Den är liksom inte alls min stil. Hur som helst. Den här tycker jag är så fin. Det är så mycket fina detaljer på den. Det kanske inte riktigt är alltså min stil. Men jag gillar den. Så den får vara kvar. Den här är från Vinterbyn. Och det här är typ den klassiska. Den tillsammans med den röda känns som den typ klassiska. Var kommer den här ifrån? Grön druidtunika. Den och den är det. För jag känner att jag vill, eller alltså, behöver jag verkligen den om jag har den? För jag tycker bättre om detaljerna på den än på den. Jag tror att jag säljer den gröna faktiskt. För det känns som att de är så väldigt lika. Just eftersom jag inte riktigt så här, det är inte riktigt min typ av kläder i spelet. Så då känns det onödigt att de ska ta upp plats när jag har två stycken som är så väldigt lika. Alltså den här tycker jag är jättefin. Jag har ingenting emot modellen. Det är bara att det har liksom, jag vet liksom inte riktigt hur jag vet inte. Men annars skulle jag inte ha så många om jag tyckte att de var liksom rakt av fula. Det är inte det jag tycker. Det är bara att det har liksom inte blivit att jag använt dem. Och så alla mina västar. Alltså jag älskar mina västar. Starstypen. Och mina jackor också. Den här använde jag jättemycket för. Och det händer faktiskt då och då fortfarande. Den här vet jag, eller jag tror att det är den här som, nej det är nog den förresten. Som vi fick i ett sånt där uppdrag där vi skulle springa och hämta en grej och lämna den för evigt. Ett så här kort uppdrag som bara fanns ett kort, alltså typ en vecka i spelet.
Gul höstjacka. Är det här något som vi har fått i ett uppdrag? Gul höstjacka, belöningar, gåvor, uppdrag, belöningar. Okej. Typiskt. Den här då. Alltså, klassisk trenchcoat. Går den att köpa tillbaka? Klassisk trenchcoat. Den är också från ett uppdrag. Ja, okej. Då sparar vi den också då. Annars så, alltså jag vet inte. Den här vill jag ha om vi ska typ ha ridlägen med klubben och det ska vara regnigt på ridlägen. Så att resten av det här tror jag faktiskt får vara kvar. Alltså jag älskar detaljerna på den här. Jag vill bara påpeka att jag tyckte de gjorde det så, så bra. Nu är jag hickar igen. Men resten får nog vara kvar här. Och jag kommer sitta och säga hela tiden i videon. Det är bara... Ni får helt enkelt leva med det. Det är så det är. Den här vet jag att man inte kan få tag i. För att den var ifrån den här... Vad heter det? Jag tror att det var från den här kringresande marknaden. När den hade kläder. För att förut så flyttade ju hästmarknaden runt till olika platser innan den landade där den är nu. Men då så kom det också en kringresande klädmarknad. Och då var det liksom kläder, eller butiker istället för hästar på den. De hade liksom utrustning och kläder. Men sen så har det inte kommit tillbaka. Det var jättelänge sedan när man här senast. Jag vet inte när, men det var länge sedan. Så att jag tycker att den här är jättefin. Men tyvärr går den inte att få tag i. Och jag tror inte att den finns i globala butiker. Jag tror, alltså nej. På databasen så står det bara inte tillgänglig längre. Så jättetråkigt. Den här är ju ganska ny. Jag vet inte när jag ska använda den. Men jag köpte den för nyligen för att sälja den redan. Känner jag. Sen är det så mycket som är från uppdrag och liknande. Ja, den där vet jag ju kanske inte om jag kunde... Jag vet inte. Jag har ju liksom inte använt den, men alltså hela tiden så åker den till den som är över istället, även om jag inte rör på strandsamma. Den här använder jag så mycket ett tag. Den här är från ett uppdrag, vet jag. Annars tror jag hade... Eller är den där? Jag tror det. Speciella evenemang, påskbutik står det. Så att, ja, från påsken. Den finns ju inte längre i Starstable. Så, alltså alla de här jultröjorna... Jag vet inte. De får vara kvar så länge. Sen kanske jag gör en stor... Här är ju högtidskläder. Bara högtidskläder. Så här vill jag inte sälja någonting. Vad är det här? Hur många hattar behöver en människa? Tydligen så här många. Det är vad jag har tyckt. Vad är det här? Alltså, jag insåg precis en sak. Vänta, jag måste... Hallå? Jag måste ta min karaktär hjälmen för att den ska se, tror jag. Ni kanske har sett det tidigare. Men... Kolla mitt smink. Jag har inte bytt det så vi hade Lucia-tåg. Vi hade Lucia-tåg i klubben så jag ska gå och byta det nu på en gång. Alla tärnor hade det sminket så jag ska byta till mitt vanliga. Jag hade inte reflekterat över det förrän nu. Alltså jag älskar ju det här med den lilla pricken men jag tycker jag får så mörka läppar. Eller jag, alltså min karaktär. Vilket var jag hade valt... Det där kanske. Vi tar det. Det blir bra. Det blir jättebra. Så. Jag orkar inte hålla på. Nu går vi tillbaka. Och fortsätter med det jag väl på med. Sådär. Jag är ändå imponerad över att jag inte har blivit utkastad. Jag trodde det skulle hända mycket, mycket tidigare. Så. Jag ska inte jinxa det nu. Alltså min röst mår inte så bra. Vi gör sådär. Jag behöver den här platsen. Och jag trodde det spelet frös nu bara för att jag sa det. Alltså det är så mycket av de här som är ifrån uppdrag och liknande som jag inte vill sälja. Jag känner att jag använder kanske inte sånt här så jättemycket. Alltså de här är typ identiska. Nej, inte den. Det är den och typ den tror jag. Det är bara en liten skillnad i nyansen. Men alltså mycket av det här... Jag vet inte hur jag tänkte här, okej? Men jag tyckte tydligen att jag behövde den där så att någon anledning fanns det väl. Det är likadant den här och den där. Alltså visst det är lite skillnad. Det är inte någon, några mönster längst ner på. Men de är ganska lika ändå. Alltså jag känner att
det är många så här, om jag hade sålt det här så skulle jag typ vilja ha tillbaka det senare. Så därför har jag, den här är ju helt ny, det här är ju typ nyaste som finns. Alltså jag tror att man fick den ur när man har samlat vintermagi, så då vill jag inte göra mig av med det redan. Varför tyckte jag att jag behövde det här? Alltså det är så konstigt. Nu är jag bara så här överallt och ingenstans och bara petar på allt och känner att jag vet inte riktigt vad. Jag lämnar faktiskt hattfliken för att jag känner att jag kommer inte få ordning på det där. Det här är en trevlig flik, här är inte så mycket saker. Varför är det så tomt? Alltså det känns lite sus, typ som att jag har blivit av med saker. Det tror jag inte jag har, men ja. Och det är väldigt blandat så här. Jag tror att jag har haft linne och sånt. Alltså de här var så populära i spelet ett tag. Minns jag just den här modellen. Och jag tycker verkligen att de är fina. Alltså vissa kanske lite mer än andra. Men det här är från alla hjärtans dag, okej. Och från midsommar. Alltså det är lite tråkigt att håret klipper igenom bara. Men ja. Jag vet att jag har kollat upp de här tidigare. Och det är så grejer som. Den här är från en födelsedag vet jag. Födelsedagsblus. 3-årsdagen. Högtalartopp. Alltså det är så mycket som är från högtider och liknande. Och från uppdrag som jag inte vill göra mig av med. Så att det kommer liksom få vara kvar. Även om jag vet att jag gnäller på att jag har lite utrymme. Jag vill ju inte göra mig av med allting. Ni får faktiskt ligga där vid. Så. Och den där. Sådär. Alltså den där är så söt. Men jag vet inte om jag någonsin har använt den. Alltså är den från ett uppdrag? Fin höst. Tröja. Ah, vad bra att jag kan stava till tröja. Jag skrev tröja och bara varför kommer det inte upp något. Fin höströja med rävtryck. Alltså den är från gallerian. Och jag har, alltså jag kan inte minnas när jag använde den senast. Om jag ens har använt den. Så att den får, den här. Svart västernskjorta. Den tror jag att jag har köpt. Svart västernskjorta. Färdernas hästmärk. Alltså jag vet inte. Men jag, nej. Den får nog vara kvar ett litet tag till. För att jag, den brukade jag använda när jag gjorde västern outfits förr i tiden. Ni hör ju. Så det här är ju ett samlarproblem. Som pågår framför era ögon. Den där är fin. Alltså jag tycker ju inte illa om någonting. Alltså det jag faktiskt har köpt. Men den här. Röd fashion tröja. När har jag tänkt att jag ska använda den? Eller har den kommit från ett uppdrag? Röd fashion jacka står det på. Ja, ah, den är från ett uppdrag. Ja. Jag bara, varför? Alltså ibland har jag gjort val som man kanske kan ifrågasätta. Men vi går till nästa flik. Här är det ju, alltså, kaos. Ordentligt kaos. Nu känns det som att min karaktär blev jättenaken i ansiktet. Jag tror jag vill välja ett annat smink, men jag vet inte riktigt vilket. Alltså det är så många som vi har fått, alltså som de här. Så fina, och hur många vi... Alltså vi kan bara låtsas att den där inte finns där. Jag hoppas de fixar det med dagens va? Veckans uppdatering. Det är så många som jag liksom har köpt. Men däremot de här, typ krigarens stolthet. Alltså jag tror inte jag kommer att använda dem. De är väl ifrån globala... Nej. Svanstoppbyn. Men alltså de går att köpa tillbaka. Jag har liksom inte... Jag har typ använt dem till en bild tror jag. Vart tog de vägen? Nu har jag tappat bort dem. Det känns som att det har blivit mindre plats här inne bland handskarna nu när ikonerna är större igen. Var är de där? Nej, det var inte de. Det var de där. Vi säljer dem faktiskt. Och vad är det här då? Brunsvarta vinterridhandskar. Var kommer de ifrån? Ja, de är från Halloween. Okej. Okay. Men vinterrid... Ah, ja. Då vill jag ju inte göra mig av med dem. Men hallå, det är inte dem jag hovrar. Jag vill... Så, stigryttarens handskar. Det låter som att det är från något så här speciellt... Ryttarfestivalen också. Ja, nej, då vill jag inte göra mig av med dem nu. Men de här är ju alltså den allra första Halloween i spelet. Och det är så mycket liksom så här när man får ett helt set och man får, eller man kan byta in till ett helt set och man får handskar också. Då tar jag alltid handskarna för då tänker jag så här, ja men tänk om jag behöver dem sen. Det gör jag ju typ, alltså jag älskar de här som har Idens harpa på. Jag måste bara, så, de här kom också från när man rekryterade en vän. Lättviktiga tävlingshandskar turkos. Alltså jag tror ju att om jag ska...
klut mig till jockey igen. Så tror jag att jag tar ett par vanliga svarta, bara helt ärligt. Nej, de ryker nu också. Alltså jag använde såna här handskar så mycket förr, men nu på senare tiden har det liksom inte blivit av. De där vill jag ha kvar, de där från Halloween tror jag, jag vet inte. De är också från Halloween. Jag vet inte varför jag håller på att flytta saker eller. Var är de här streethandskar? Det känns som att de skulle kunna komma ifrån Lifetime-shoppen. Belöningar, cover, bonusbutik. Ja, de är från Lifetime-shoppen. Jag tänker envist hävda att det heter Lifetime-shoppen även om de säger att det heter bonusbutiken. Men alltså det är så mycket som liksom är så här, om jag kan inte köpa tillbaka det just nu och då blir jag så osäker på om jag vill ha kvar det. Här har jag väl redan gått igenom en gång. Varma höstdagar handskar. Men alltså inte de där typ identiska med... Vänta. Nej, de här är lite gråare. Men alltså de är väldigt, väldigt lika. Kan du sluta klappa hästen? Jag vet att den är jättegullig men vi måste titta här nu. Nej, inte speja. Hörru. Det känns som att harpan är lite grövre på den ena än på den andra. Men jag vet inte om det är bara jag som inbillar mig. Dressyrsätt handskar. Är det här från bonusbutiken? Titta, jag börjar lära mig. Nej, de är ju från globala shoppen. Dressyrsätt handskar, del av det lyxiga proffsdressyrsättet. Jag tyckte nämligen inte att de såg så lyxiga ut. Nej, vet ni vad? Jag säljer faktiskt dem. Jag tyckte de såg lite lågupplösta ut. Alltså det här är ju... Jag har så mycket tumvantar. Av någon anledning. Vi gör sådär, vi kastar upp dem där dit och så slänger vi dem där. Jag vet inte varför det där var logiskt, men det kändes bra att göra så. Så, vi lägger in dem sådär, för dem vill jag ha kvar. Jag älskar dem här med den... Jag vet inte vad det ska vara på, en röd snöflinga kanske? Ingen aning. Men de är söta i alla fall. De här är nog mina favoriter. De ser så gosiga ut. Samma de här. De är likadana, det är annan färg bara. Jag tror att jag vill ha kvar det som finns kvar nu. Jo, men det tror jag. Jag har ändå rensat lite grann. Och till nästa flik. Och här är skor. Alltså, jösses. Vad är det för fel på mig? Nu ser jag ingenting igen. Nu måste jag byta vinkel med hästen igen. Så. Nu ser vi bra. Hej, Gingerbread, du är jättesöt. Coola vintersneakers. En present från Raptor till alla fans som kom till gallerians öppning. De kan jag inte sälja. Det är merch. Bruna läderskor. Det känns som någonting jag borde ha fått i ett uppdrag. Bruna läderskor, vi ska kolla. Bruna läderskor. Det finns inte på databasen. Huh. Kan de heta något annat? Alltså att det står något annat. Vi gör så här. Skor. Och så är det sådana här låga sneakers. Och så är de bruna. Se om vi kan hitta dem. Har de några städs? Det brukar ju vara en i rida. Nej, en i kommando och två i skötsel. Vi gör sådär. Jag hittar dem faktiskt inte på databasen. Då vågar jag inte göra mig av med dem. Det här är liksom, jag lär ju aldrig använda dem. Men jag vill inte göra mig av med dem om de inte går att köpa igen. Blå fodrade sneakers. Var är de ifrån? Uppdrag, ja såklart. Så då vill jag inte göra mig av med dem. De här är från stranden. Jag vet inte, jag gillar de här. De påminner mig om ett par gamla så här skateskor jag hade när jag gick på högstadiet. Jag blev nostalgisk, okej. Okay. Här har vi ett par ridkängor mitt i alltihop. Eller vandringskängor, så, men jag säger ridkängor. Sen är det en massa så här, alltså ballerinaskor är något av det värsta jag vet att ha på mig i verkligheten. Men i spelet så har jag 100. Nej, inte 100, men alltså...
alldeles för många som någon som, för någon som egentligen inte tycker om ballerinaskor. Men i spelet tycker jag den är okej. Ja. Vad ska jag med allt det här till? Men det är också så här, alltså det är mycket som är från uppdrag. För ett tag så fick vi så många skor i uppdrag. Och då vill jag inte göra mig av med dem. Så jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Sen är det så mycket som är till så här högtids... Alltså de här är till kattklänningen liksom. Då vill jag ju inte göra mig av med skorna. För att om jag vill ha kattklänningen vill jag ju antagligen ha skorna till. Även om jag kanske inte använder dem mer än en gång om året. Alltså ni hör ju mitt problem. Och jag vet att det är jag som har skapat det här problemet. Så jag gnäller inte. Alltså det är mer... Eller alltså jag gnäller ju, det gör jag ju. Men jag vill bara ha mer utrymme. Snälla, snälla Star Stable. Kan vi bara få mer utrymme? Jag kan... Jag vet inte, var utan veckopeng på Star Stable i ett år. Kanske till och med två om jag får hur mycket utrymme som helst. Ja, två år. Kanske till och med tre. Men alltså, det mesta av de här är liksom, eller inte det, men väldigt mycket av det är ifrån gamla uppdrag, gamla evenemang, alltså typ jul, högtider helt enkelt. Så att de inte går att köpa när som helst. Och då blir jag så här, inte... Jag vill inte säga. Nej men alltså, nu hittar jag ju mer handskar. Oh, vad är det för en idiot? Det är jag som är idioten. Så, ja. Vad är det här då? De här vet jag kommer ifrån den här kringresande marknaden. Så därför har jag inte velat göra mig av med dem. Mjuka vinterbyxor. God jul och välkommen till Star Stable. Det var lite gulligt. De ser sköna ut. Här är också så här, grejer som jag inte riktigt använder men som är från högtid. Alltså, hade de gjort så här, alltså om Star Stable hade gjort en butik där man kunde köpa tillbaka saker från uppdrag och enda kravet var att man skulle ha gjort uppdraget, för annars känns det så här, det känns ju konstigt om man skulle kunna köpa någonting som var i ett uppdrag som fanns tillfälligt i spelet 2015 om man började spela idag liksom. Men så länge man hade gjort uppdraget och en gång ägt plagget så tycker jag man borde kunna köpa tillbaka. Det här är från en gammal jul... Ja, det stod till de exklusiva julbyxor. Påskkärringsbyxor. Alltså ni ser ju, det är så mycket som är liksom jättegammalt. Men jag vill ändå ha kvar det. Och här har vi... Nej men vad är det här? Det här är ju ännu mer handskar. Jag bara, men titta jag hade ändå... Varför är jag sån här? Det här är också en grej. Jag vet att jag har tjatat om det så många gånger. Här har vi mer skor också. Och handskar. Men surprise. Varför kan vi inte lägga sånt här i sakfliken? Men alltså här har jag ändå... Alltså, jag skulle kunna göra plats för allt som är alltså på den här fliken. Och den här fliken. Bland sak, alltså sakflikarna. Och då hade jag haft så mycket mer... Alltså jag hade haft två fulla flikar till för kläder. Och jag hade varit så lycklig. Så jag förstår inte riktigt varför vi måste ha typ masker och sånt bland kläderna. Alltså här ligger det bara huller. Alltså jag har ju bara kastat in saker. Det här är från vårt gamla. Vi har ju alltså uppdaterat vårt klubboutfit lite. Så att de här är ju inte längre en del av klubboutfit. Men alltså jag har inte hjärta att sälja de här. Jag vet att de går att köpa tillbaka. Men jag vill inte det. Jag vill inte sälja den, och den här, alltså, jag ska inte sälja den här, jag vill bara prata om hur fin jag tycker att den är. Jag tycker att den är jättegullig. Den är från Halloween i år. Så att den är ju, ja. Det känns som att jag har sett exakt den här innan. Jag ska inte sälja den, jag ska bara kolla lite bland mina mössor. Mössor heter det kanske. Var var de nu då? Nu leker jag verkligen med ödet här. Utmanar ödet. Polarutforskare. Men alltså är inte de... Oj, det där gick inte. Är inte de här två identiska? Polarforskarmössa och polarforskarmössa. Alltså jag för mig att vi fick de här i ett uppdrag. Varför har jag två? Oh, den ena står det belöningar, gåvor, uppdrag, belöningar. Och på den andra så står det... Speciella evenemang, Halloween, uppdrag. Har de samma stats? Rida 4, skötsel 3, kommando 5. Rida 4, skötsel 3, kommando 5. De har ju exakt samma stats också. Men jag vet inte, alltså för en gång. De
Det kommer låta så konstigt. En gång så fanns det en sadelväska. Nu ska jag berätta en saga för er här. Det fanns en sadelväska som de ändrade. Mm. De ändrade sadelväskan. Och jag tror att man fick den typ en värdekod eller någonting. Så att, alltså sen dess, alltså det här kommer låta som att jag försvarar mitt samlarbeteende, vilket jag lite gör. Men sen dess har jag varit så här, jag vill inte sälja saker hur som helst om det inte är så att de kommer typ från en butik. För att det, alltså jag vet inte om den var från en, jag tror att den kan ha varit en värdekod eller något sånt, och de ändrade den. Och sen dess så har jag inte velat sälja saker som kommer ifrån, om en typ värdekod, alltså sånt här som inte är liksom köpt inne i spelet. För jag är så rädd att det ska ändras. Alltså de här svarta hopphandskar från en sak till en andra. Svarta hopp. De är ju från gallerian. Alltså jag använder dem jättemycket ett tag, men jag känner att jag tror att det är dags för dem att åka nu. Hej då. Alltså de här är ifrån. Alltså det är typ nya grejer jag slängt. Jag tror bara jag har kastat in saker när jag har haft fullt i väskan, helt ärligt. Bruna mockaridbyxor. Alltså de är fina, men jag vet inte. Bruna mocka handskar, bruna mockastöv. Men va? Finns de inte på databasen? Mörkbruna mocka. Okej, jag glömde mörk i ordet. Mörk. Bruna. Mörkbruna. Hallå. Mörkbruna hallå, ja. Mörkbruna mockaridbyxor. Om vi skriver bara mockaridbyxor då. Röda mockaridbyxor och gröna mockaridbyxor. Så hittar jag dem inte ens. Nu vet jag ju inte om jag... Nej, då vill jag inte sälja dem. Och det här är från, ja, men Vinterbyn. Och de här är också från Vinterbyn. Nej. Krambjörnshans. Jo, men det är det nog. Ja, i alla fall. De är typ nya och jag tycker de är fina. Jag kommer inte sälja dem. Alltså, jag vet inte hur jag tänkte när jag köpte den här. Men de här grejerna kom väl till Camp Western, gjorde de inte det? Speciella evenemang, strandfestbutiken. Ja, men det var väl den butiken som kom till Camp Western istället. Har jag för mig. Jag har ett minne av att jag stod där och köpte dem i alla fall. Alltså jag vet att det står att det är en cool häxhatt. Men den där jag kan tänka på är en stjärngosse. Jag tycker att det är så söt. Häxhatt och skymningsvink. Alltså, just det, jag vet ju inte hur många häxhattar jag kommer att behöva. Men jag känner att jag vill ändå inte göra mig av med dem. Vita praktskor. Alltså jag har ju de här. De använde jag när vi hade så här snöbollskrig. Vita praktskor. Kan man köpa de här jämt? För i så fall tror jag faktiskt att de får åka. Vita praktskor. Tipspromenad på födelse. Ja, såklart. Då vill jag inte göra mig av med dem. Hur mycket plats hade jag bland stövlarna? Lite plats ändå. Nu har jag tagit bort dem. Där. Kom. Vi ska inte sälja de här. Vi ska flytta dem. Samma sak med dem. De ska också flyttas. Och Tärns gamla ridskor. De måste vara med. Jag kan inte sälja dem. Det är en gåva från Tärning. Kan man inte sälja hur som helst. Sådär. Och sådär. Och sen vi flyttar ner dem där dit så att de vita stövlarna kan vara där. Och så gör vi så, tror jag. Sådär. Alltså jag känner ju inte att jag får jättemycket gjort. Men lite. Alltså det är samma, varför har jag så mycket shorts? Alltså det är ju en sån grej som jag typ aldrig använder. Men det är också så här att jag tror att mycket av det här har vi fått i uppdrag vid midsommar till exempel från skattjakten. Jag vill inte göra mig av med dem. Jag kan inte köpa dem igen. Sen att jag aldrig någonsin kommer att använda dem, det är en annan sak. Men jag vill inte göra mig av med dem just för att... Nej, men jag vet inte. Det är det här. Alltså jag tycker verkligen inte om den här typen av byxor. Men det här är liksom från julen. Då vill jag inte göra mig av med dem. Här ser jag inget direkt som jag vill göra mig av med. Vi var ju på den här kaosiga fliken där det är bara blandat allt möjligt. Brun västernhatt. Va? Är det här en västernhatt? Jag skulle säga att det här är i största grad en dressyrhatt, eller? Brun västernhatt. Det kändes som ett väldigt så här vagt namn också. Inte brunt. Brun väst. Belöningar, gåvor, slags värdekor.
Okej, okay. Det ska tydligen heta Brun västernatt. Alltså jag skulle ju inte säga att det här... Ja, okej. Okay. Då är det... Alltså säger de att det är det, då får det ju vara så. Men... Vad är det här för en liten hatt? Lila fashionhatt. Har jag fått den här i ett uppdrag? Alltså jag hoppas ju typ att jag har fått den i ett uppdrag för att... Lila fashionhatt. Nej, vet ni vad? Jag har gått och köpt den här hatten för 63 starcoins. Nej du lilla hatt. Du får faktiskt inte vara med. Vad är det här? Vacker vinterhatt. Missing translation. Okej. Okay. Vinterbyn. Vinterpolettbutik. Okej, okay, så jag har alltså bytt in den här mot poletter. Ja. Alltså vissa val jag har gjort i mitt starstävel. Kolsvart hatt. Okej, okay, men alltså... Nej. Men va? Är det bara jag eller den här hatten väldigt typ brun och inte kolsvart? Alltså den kan väl vara blekt, absolut, men den är ju jättebrun. Okej. Rödbrun hatt. Alltså den här tycker jag ändå, den känns liksom... Jag vet inte, den känns bara så här, man känner sig sofistikerad när man har på sig den här. Alltså ni hör, det spårar ju. Och den här kan jag inte sälja. Och inte den heller. Alltså de stora hattarna, det är ändå något visst bra. Jag inser att jag är problemet. Det här är varför det ser ut så här i min garderob. Men alltså hattarna är så stiliga. Jag har två stycken födelsedagstårta hattar också. Mm. Okej. Okay. Jag tror att jag köpte den och sen fick jag en när jag köpte något så här Starcoins-paket. Jag minns inte riktigt. Alltså här vet jag att jag rensade ganska mycket senaste gången. Och jag tror helt ärligt inte att jag har köpt så mycket glasögon sen dess. För jag ser inget så här direkt som jag bara, det där. Men jag tycker ändå att jag fick lite rensat. Alltså, varför är du här? Festlig jul. Men du, varför är du här? Trevlig. Men jag tänker att vi lägger den här. Där det låg lite andra saker som inte ligger där de ska. De här kommer jag ju inte få plats med. För att det var ju fullt bland skorna. Alltså här är det lite mer. Det är fyra platser. Jag bara, här är det plats. Vi gör så där. Och sen så ska vi avsluta här med att rensa ur mina saker. Och grejen är att nu kommer jag ju gå och sälja det här. Och sen så bara, men jag har max antal shillings nu. Jag ska nog köpa någonting för mina shillings. Alltså sen är det en ond. Det är en ond cirkel bara. Alltså grejen är att anledningen till att jag har så flera likadana salar är för att jag har köpt en till varje häst. En till min klubbhäst som står där. Och sen har jag köpt en till min klubbponny. Och sen har jag köpt en till min sköthäst i klubben. Men hon har bara sina lindor. Där är, det är Flora, det är min sköthäst. Hon har bara sina lindor och sin grimma just nu på. Eller lindor boots har hon. Benskydd och boots. Så därför så är det lite extra saker här i väskan. Det är därför jag har dubbelt. Det är inte för att jag har varit så här förvirrad och köpt salar jag redan äger. Jag har köpt flera med flit liksom. Så det var det jag skulle förklara. Inga hoppsadlar. Jag har ju dressyr, men vi lägger ur dem också. Så jag lägger dem där så att de är lätta att hitta. För vi har ju faktiskt juluppehåll i klubben just nu. Och sen också Floras trends. Alltså jag funderar lite på om jag ska ge mig in på det här också. För jag tänker typ den här. Jag använder typ aldrig den. Frostvitt tävlingsgabrak. Jag ska kolla. Går vi in på hästutrustningen också. Frostvitt. Det kan man köpa i Fort Pinta för 90 starcoins. Okej. Okay. Nej men alltså det ryker faktiskt. Jag använder inte det. Och sen så funderar jag på det här. Bulldogskabrak. Jag tycker att... Jag vet inte. Jag gillar inte riktigt hur det... Jag vet inte. Det är någonting med det. För att det känns som att det är typ uttöjt. Alltså nu, om ni tittar här så känns det som att det är typ uttöjt där mönstret. Bulldogs kabrak. Jag ska kolla om det är från ett uppdrag. Jag tror inte det. Bulldogs. Har jag stavat någonting konstigt eller finns det inte? Bulldog. Jag hittar inte. Bulldogs kabrak. Speciell Jorvikstallets öppet husbutik. Jorvikstallet, va? Jorvikstallets öppet husbutik. Klart det var. Oh. Mm, det här, snövitt guvernörskabrak.
Jag kan inte minnas när jag någonsin har använt det där. Eller jag har ju säkert gjort det, men... Governor's Fall. Alltså det kan jag ju göra mig av med, för att jag kan inte ens minnas när jag använde det där senast. Sen är det mycket... Alltså det är just de vita kakorna. Sen är det väldigt många som är liksom... Stor dimfilt. Alltså, det här var en av mina favoriter, men nu har jag inte använt den på jättelänge. Dim... den är från gallerian, så den kan vi göra oss av med. För alltså jag använder det så mycket. Men sen har det liksom kommit nya saker till spelet. Då har jag liksom så här byggt ut vissa delar av min tidigare favoritutrustning. Hur hemskt det kanske låter för vissa. Men alltså de här. Jag sålde ju, eller jag har inte ens sålt dem än. Men det är någonting, jag tycker liksom att det är någonting med nyansen. Jag tyckte de var superfina när de kom. Jag älskar modellen på dem. Men det är någonting som känns off med färgen för mig. Så jag vet inte. Jag tror faktiskt att jag kommer att sälja dem. Den är från globala butiker. Så att jag kan ju köpa tillbaka dem om jag skulle vilja. Men jag kommer faktiskt sälja den där nu. Alltså de här. Jag vet inte. Alltså jag gillar dem på ett sätt. Men jag hade nog tyckt bättre om dem om... Det bara var själva den här grejen vid manken. Det är som en liten, jag vet inte om det ska vara någon skinnförstärkning eller någonting. Om det var det enda så hade jag nog tyckt bättre om dem. För nu känns det liksom lite... Jag vet inte, det känns som att det... Jag tror ju att kabraket ska se ut så här. Men jag tycker att man blir lite lurad. För det känns som att det som är bakom sadeln känns som en sån här stropp som man ska sätta fast sadeljordstropparna i. Vet ni vad jag menar då? Det känns som att det ligger bak och fram. Men jag funderar också på om jag ska sälja den här. Men jag vet inte, den, nej, den kommer jag nog vilja behålla. Och den här ska jag aldrig någonsin sälja, jag älskar den. Jag kämpade för att bli beundrad med Nicks expedition där i Dinodalen. För att kunna köpa det här. Och jag vet att det var så många som kämpade för att få det så fort som möjligt. Så jag kommer aldrig sälja det här. Även om det skulle komma 5 stycken nya som var liksom samma... Alltså samma stuk, men mycket, mycket nyare. Så hade jag inte sålt det här. Jag hade behållit den då. Bara så att ni vet. Jag tänkte att vi, ja, jag kan dela med mig av det. Det här då, postorder, det här är från ett uppdrag. Och tyvärr så är saden eller trend, något av dem är borta för mig. Det är det här hemliga uppdraget man kan hitta. Mörkgrönt schabrak med rosett. Är det någonting jag har... Nu ska vi se, mörk... Grönt, schabrak, men alltså, varför har jag sparat det? Alltså, jag tror inte jag har använt det mer än kanske någon enstaka gång. Alltså jag tror helt ärligt att vi behöver gå ut och sälja saker nu. För nu börjar det bli lite fullt. För nu kommer jag bli så här. Ah, hoppas jag inte säljer fel grejer. Men vi kan ju kasta in den. Är de där likadana? Nej, det är de faktiskt inte. Oj, vad dåligt det låg med hopps. Alltså det är ju dressyrschabrak. Men alltså, det såg inte så bra ut. Men jag tror inte att jag säljer den där sadeln och misstänker inte det där. Så nu har vi liksom där och där. Det är våra säljsaker. Och jag har ju ändå en del killings redan. Så det här, ja. Kanske ska köpa något ifrån Vinterbyn. Så jag tror att jag kommer gå ner dit och titta om det är något jag vill köpa därifrån. För det är ändå så här tidsbegränsade saker. Och ja, det är så mörkt. Det är mitt i natten jag spelar in här. Eller mitt i natten. Jo, klockan har precis passerat 12 när jag spelar in här. Men vi gör så, vi går ner till den butiken och säljer sakerna där. Och sen så kan jag se om det är någonting jag vill köpa därifrån. För det är ändå så här, alltså, som sagt, tidsbegränsade saker. Och då kanske det är något som jag ändå vill ha därifrån. Så där. Jag bara, varför har jag ingen musik när jag kommer in i vintern? Så insåg jag att jag stängde ju faktiskt av musiken i spelet. Wow. Mitt minne alltså. Och till mitt försvar är klockan ganska mycket. Så jag är lite trött. Men jag hade så här, jag kunde inte riktigt så här komma till ro och lägga mig och sova. Så jag bara, nej men nu gör vi det här istället. Okej, då ska vi se. Hej, du ska få så mycket saker av mig. Nu börjar vi säljandet här. Okej, ska vi kolla hur mycket jag hade ifrån? Nu har jag 5845 shillings. Ska vi se hur mycket jag... Fast det vill säga, jag kommer ändå köpa någonting. Så det spelar ingen roll, det var inget. Jag tänkte att jag kunde få ihop jättemycket. Och sen bara, men titta hur mycket jag känner. Jag kommer på att jag kommer ändå få max antal shilling. Så det spelar ingen roll. Nu bara börjar jag sälja saker. Det här känns inte som en befrielse på något vis. Jag vet inte. Samtidigt så är det här så dumt. För att jag har ju liksom betalat
Starcoins för de här sakerna och så säljer de för några shillings bara typ. Har jag något som inte jag får så mycket för dem där? Jag vill ju försöka komma så nära 10 000 som möjligt. Vad får jag för den där? Alltså vissa grejer får man så mycket shillings för. Och vissa är typ såhär, me. Har jag någonting som jag får typ så här, jag vet inte, lite för? Som vissa som är lite äldre kan man få hur mycket som helst för. Och vissa är typ inte värda någonting. Okej, men vi kollar om vi kan köpa något. Alltså det här tilltalar mig inte jättemycket. Nu börjar vi göra så att saker och ting kommer tillbaka året efter också. Alltså den här är ju cool. Så att så är det så här, ja, men köpa. Jag säljer grejer för att jag inte har plats. Och sen så köper jag nya grejer för pengarna jag får. Till exempel alltså stövlar och sånt. Det är ju så fullt i min garderob av det. Men så att alltså det här är ju så gulligt det här sättet. Så jag tror jag köper, vi köper den. Det hände hörni. Jag blev utkastad. Men inte när jag var och peta i garderoben. Utan när jag började sälja grejer. Vilket är, ja, den var ny för mig. Annars så brukar jag få nätverksfel. Typ. Eller alltså inte ens nätverksfel, utan spelet bara, det bara stängs ner. Så vi åker tillbaka ner till Vinterbyns butik där. För det var ju där jag höll på att sälja mina utrensade saker för att köpa nya saker. Alltså, oh, en större garderob. Alltså är det så mycket vi har. Men vi springer ner igen. Sådär. Spring lilla hästen. Vi har saker att sälja och grejer att köpa. Han ju köpa ett schabrak i alla fall. Och det är ju till den här hästen. Alltså den är ju... Den ser ut så här när den inte är... När den är magisk och då är schabraket till den. Alltså det är så gulligt. Men jag har faktiskt ridit runt på min omagisk. Tycker den är så fin. Alltså den är jättesöt som pepparkaka, men jag älskar den här färgen. Nu ska vi se. Nu kan vi fortsätta säljandet då. Jag hoppas att jag inte blir utkastad igen. Tänk om det är en ny bugg som man inte kan sälja saker. Då är jag ju körd nu. Då får jag ju slänga allt det här. Sådär. Alltså som sagt, allt det här är liksom grejer som jag kan köpa tillbaka om jag skulle ångra mig. Så jag känner inte att det spelar så stor roll om jag skulle känna att åh nej, jag behövde ju den här. Då kan jag köpa tillbaka dem senare. Vi bort med den. Och bort med dem. Alltså helt ärligt, om jag skulle råka sälja något av misstaget som är från något gammalt uppdrag. Alltså jag tror inte att jag hade egentligen brytt mig så jättemycket. Utan det är mer typ själva grejen att göra det. Jag vet inte. Nej. Eller jo, jag visst säljer den. Har vi 9700? Har vi något som vi kan sälja för typ 300? Eller allt så här. Jag fick ganska mycket för de här grejerna. Vi kollar om det är någonting. Ja, vi kan köpa tränset. Alltså det är ju gulligt. Det är väldigt gulligt, vi köper det. Så. Och så säljer vi saker igen. Jag bara, alltså kolla vad mycket plats jag har i min väska. Men jag insåg ju att jag slänger ju ur massa saker. Så bra med plats. Vad är det jag förstår där? Jag måste dubbelkolla. Nej, det var dem. Som jag av någon anledning har sparat så länge. Så där ja. Nej men titta. Alltså jag har ju fortfarande alldeles för lite plats. Men nu har jag ju rensat lite grann i alla fall. Så det känns ändå lite bra. Så där. Nu. Jag tror att det får vara färdigrensat för idag. För jag vågar typ inte utmana ödet mer att öppna och stänga garderoben nu när jag börjat krascha. Jag vet inte varför, alltså för jag fick den buggen för ett tag sedan att när jag flyttar runt saker, alltså hoppar mellan flikarna i garderoben så blir jag utslängd helt plötsligt bara hur som helst. Och det är ju inte så kul. Så jag hoppas faktiskt att de fixar det. Jag ska inte öppna paketet i den här videon. Så ni behöver inte oroa er om det är någon som har väntat med att öppna alla sina paket eller så tills, om man vill öppna typ på julafton eller sista dagen. Men sådär, alltså jag fick lite rensat, jag har lite mer plats. Då kanske jag i alla fall kan få plats med det jag hade i väskan i min garderob. Det behövs absolut rensas mer. Men jag känner att det blir så mycket på en gång så jag tar det hellre i små portioner åt gången. Så att jag hinner fylla på med nytt, ni vet, när det kommer nya saker i spelet.
Men jag känner ändå att jag fick lite gjort. Så jag tackar dig för att du var med och höll mig i handen på min rensning. Alltså det var inte så jobbigt. Det var mer så här, det tar tid att kolla upp saker. Och jag känner typ hur trött jag är i hals. Eller hur trött min röst är. Så jag ska inte sitta och babbla mer i onödan. Utan jag säger tack för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Och hej då!